Hej och välkomna till det här webbinariet som med titeln Omplaceringssätt och krislägesavtal, allt du behöver veta som förtroendevald. Det här vänder sig till dig som är lokalt förtroendevald för DIK inom både regioner och kommun. Vi har väldigt många lokalt förtroendevalda inom de här områdena och i de här tiderna, coronakristiden, så påverkar det här på väldigt många olika sätt våra medlemmar. Det påverkar såklart arbetsmiljön. Vi har en hel del medlemmar som sitter hemma och jobbar just nu. Det påverkar både ergonomin och flexibiliteten. Hur stänger man av? Men också, vi har väldigt många medlemmar som jobbar i kontaktyrken. Bibliotekarier, hur ska man göra? Och även på museum och andra ställen. Så att det påverkar på alla möjliga olika sätt arbetsmiljön. Men även arbetsuppgifterna. Kan en arbetsgivare säga att jag ska göra exakt vad som helst nu när vi ställer om på olika sätt? Hur ska man fördela arbetstiden? Allt det här kommer vår expert Sara Lutander, som är chefsjurist här på DIK, att guida oss igenom. Så jag kommer fungera lite grann som ett bollplank för Sara och hela tiden ha koll på att vi säger det som är mest viktigt, för vi har 45 minuter på oss och Sara kommer prata ungefär i runt 35 minuter helt fritt, och så kommer vi försöka samla lite frågeställningar mot slutet. Men det finns möjligheter att ställa frågor hela tiden i chatten. Och chatten är också bemannad och där går det att få svar på sina frågor löpande. Så det är bara att börja ställa frågor där, så ser vi hur många vi kan ta upp här i sändningen och vilka som kan få svar direkt. Och den som svarar på frågor i chatten, det är Linnea Skagerberg, vår förbundsjurist, som säkert många av er lokalfackliga har koll på sedan tidigare. Så hon sitter där och svarar. Och sen så kommer hon skicka in frågor till oss så att vi tar upp dem. De som berör många, så tar vi upp dem direkt här i sändningen. Linnea sitter hemma och jobbar för att vi försöker lösa vårat flexibla arbetsliv här i coronatider. Tanken var att hon skulle vara med här på plats, men nu är hon hemma eftersom hon börjar ha symptom. Så det här påverkar oss på många sätt allihopa hela tiden. Och det viktiga för oss på DIK, det är ju att vi känner oss trygga i att våra medlemmar får det så bra som möjligt. Och det är där ni som förtroendevalda har en jätteviktig roll för oss. Att få tryggheten i budskapet. Vilken vägledning är det vi har nu? Vilka ställningstaganden? För det kommer ny information hela tiden. Så att alla våra ombudsmän och våra jurister jobbar hela tiden med att ha sakkunskaperna rätt på plats, och vi försöker få ut så mycket som information som möjligt. Men därför har vi samlat många frågeställningar här på en gång. Så nu fokuserar vi främst på omplaceringsrätten och vad som är det nya med krisavtalen, hur de aktiveras i det här. Så med det lämnar jag med varm hand över till Sara som ska lotsa oss igenom det här. Tack Josefin. Jag skulle också vilja nämna att precis som DIK har många yrken, så är ju ett fackförbund naturligtvis projektledare, engagemangsutvecklare, jurister, ombudsman. Men vi skulle faktiskt inte heller stå här om vi inte hade kommunikatörer och tekniker. Och därför måste vi också uppmärksamma vår eminente Mikael Björni, som egentligen är affärsutvecklare på DIK men också hanterar ljud, bild, inspelning, verktyg. Så vi är många som gör det här, även om det är jag som kommer prata mest idag här framför kameran. Det är väldigt fint att se att ni är så många som har kopplat upp er. Precis som Josefin pratade om, så är arbetsmiljön ett område som vi får många frågor kring. Vi får också frågor kring vad händer nu, kan jag omplaceras? Vi har jättemånga medlemmar som jobbar mycket med kommunikation och som nu kanske jobbar mer än någonsin. Och som undrar, vad händer nu med
er med tider. Vi har kontaktyrken som Josefin var inne på. Vad kan vi kräva? Hur ska vi rodda det här? Vi har människor som sitter hemma. Och så finns det här krislägesavtalet som ligger lite och hovrar. Vad händer med det? Vad är det för något? Och så ska man tänka på sommaren. Så det kommer ganska, det är ganska mycket högt och lågt och framförallt brett. Vi är rika, brukar jag tänka. Jag tänker att vi får en sån fördjupad förståelse för att vi i vårt förbund möter så många olika delar av hur man kan bli berörd av coronapandemin som anställd. Och vi jobbar nu här idag mot kommuner och regioner. Men i förra veckan hade vi webbinarier med korttidspermitteringsregler. I eftermiddag kommer vi köra det för ytterligare en gång. Eftersom vi är anställda i andra sektorer där det faktiskt också ser ut så att varsel och neddragningar är väldigt vanligt förekommande. Så vi får en fördjupad och väldigt bred förståelse och därmed också kunskap om pandemins konsekvenser. Men jag tänkte att vi skulle börja med arbetsmiljön. Nästa vecka kommer vi ha ett webbinarium med fokus just på arbetsmiljö. Och då kommer vi fördjupa oss lite mer i de här frågeställningarna. Men det som är viktigt att ha med sig, det är ju att även om man jobbar hemma så kvarstår arbetsgivarens arbetsmiljöansvar. Och det kvarstår också att du som anställd arbetstagare har ett ansvar att vara delaktig i att se om din egen arbetsmiljö. Och det är lätt att liksom slarva lite med belysning, ergonomi. Men det är också tillåtet att ta upp frågan med sin chef. Kan jag komma in på jobbet och hämta hem min skrivbordsstol? Jag behöver det här. Och att faktiskt liksom jobba mycket med det. Att tänka, hur är min arbetsmiljö? Lite paus, gympa, peppa varandra till att ta pauser oftare. Eftersom det är ganska lätt att gå in i hyperfokus. I alla fall för vissa av oss. Men det är viktigt att komma ihåg att den här dialogen om arbetsmiljö och att arbetsmiljön är gemensam. Den utgångspunkten kvarstår fastän vi sitter som satelliter, vi som jobbar hemifrån. Även den psykosociala arbetsmiljön är jätteviktig att beakta i tider där man sitter hemma. Det är lätt att liksom glömma bort och ha koll på vilka är med och fikar. Vad har vi för digitala fikor? Varför har vi inte möten oftare nu? Behöver vi se våra chefer oftare? Behöver vi se mer än en chef? Och här har ni som skyddsombud och lokalfackliga en stor funktion att fylla. Inte bara i att delta i samverkan med arbetsgivaren om att liksom påminna, puffa, vara så här, vänta lite, vi uppfattar det här. Utan också att vara, inte kanske så aktiva deltagare på de här fikorna, men närvarande. Där är det bästa stället ni kan ta pulsen på hur arbetsmiljön är. Hur många kopplar upp sig på de tillställningarna. Och lite, kanske ha avstämning med chefen efteråt och säga, ja, det här tänkte jag på. Vi behöver bli bättre på att se till att alla kommer med i bild. Det är en konst att leda digitala möten. Och vi ska jobba för att alla ska bli bättre på det. Och då mår man bra av att få lite tips på vägen. En sak som vi har fått frågor om, det är om arbetsskadeförsäkringen gäller hemma. Ja, det gör den. Men den är lite begränsad i så mening att färdolycksfall inte omfattas. Utan det är verkligen rena olycksfall i arbetet. Så att om du lämnar din dator, går ut i köket, kokar vatten och så tappar du vatten på dig. Då är det ett olycksfall men inte en arbetsskada. Däremot om datorn av outgrundlig anledning skulle kortsluta och du får en skada av det, ja då är det en arbetsskada. Men alla försäkringar gäller, tjänstegrupplivförsäkringen gäller, så det, där är det inte en skillnad förutom just vad gäller arbetsskadan. Kan vara bra att veta. Det som vi märker allra mest
kanske från kommuner och regioner och lokalfackligens frågor och medlemmarnas frågor, det är när man arbetar i ett kontaktyrke. Vi har teckentolkar som ju kommer hela vägen in i verkligen pandemins centrum och även förekommer på IVA. Och vi har bibliotekarier och vi har andra medlemsgrupper som naturligtvis fortfarande i sina jobb möter besökare. DIKs grundläggande inställning är att vi ska följa Folkhälsomyndighetens rekommendationer. Det är jätteviktigt. Det gäller både för huvudmannens arrangemang av hur ska vi ha öppet och även i förhållande till hur vi ska ordna vårt eget arbetsliv. Vart ska man gå? Hur ska man bete sig? Det ligger också i arbetsmiljön. Men om vi fokuserar på de här kontaktyrkena, där ju framförallt kanske biblioteken är det som kommer i fokus, så är DIKs inställning att biblioteken är en samhällsbärande funktion och därför måste de så långt det bara är möjligt fortsätta vara öppna. Lite kan man tänka att så länge snabbköpet och vårdcentralen är öppen och tillgänglig, så länge är biblioteket öppet. Däremot så måste vi vidta stora förändringar i hur vi jobbar. Vi behöver ha skyltar, vilka får komma in, hur ska vi göra, riskbedömning, behöver vi möblera om, ska man hänga plexiglas framför disken. Det finns en mängd saker vi behöver beakta som arbetsgivaren behöver beakta i riskbedömningen för smittspridningen. Och här är det systematiska arbetsmiljöarbetet från arbetsgivarens sida i samverkan med skyddsombud och anställda. Det är det som utgör grunden för en hälsosam och ofarlig arbetsmiljö i det här sammanhanget. Arbetsgivaren måste systematiskt också göra om sina riskbedömningar. Vi får ju hela tiden ett förändrat kunskapsläge. Vi får nya direktiv och det gör att riskbedömningen löpande måste processas om igen. Vi måste diskutera behov av skyddsrustning. Och vi måste få tydlighet från arbetsgivarens sida i åtgärder och vilka handlingsplaner som gäller för att minska riskerna för smitta. Ökad städning, som sagt, som jag sa förut, ommöblering, tejpsträck framför disken, att styra köbildning. Vad gör vi med gamla som sitter och hostar? Måste jag expediera dem? Vi får många frågor från medlemmar i riskgrupper som undrar, måste jag jobba? Och här behöver vi ändå lyfta att tillhör man en riskgrupp eller har oro, man kan ha oro utan att vara en riskgrupp. Man kan ha oro utan att leva med någon som är i en riskgrupp. Det är jätteviktigt att man tar upp det här med sin chef och frågar, hur ska vi göra nu för mig? Hur blir det för mig? Det är väldigt viktigt för att kunna göra en systematisk genomlysning, så behöver också chefen få kontakt med var och en. För en kanske hör det så här och en annan hör det så där. Och om de bara byter lite med varandra så kan båda fortsätta arbeta men ändå ha en lugnare situation i organisationen. Det är jättebra. Vi kommer djupdyka mycket i arbetsmiljö den 15 april, alltså nästa onsdag. Precis. Men nu tänker jag att vi djupdyker i dagens ämne. Ja. Jag ska faktiskt nämna två vanliga frågor först innan jag går in på arbetstiden. Det ena är hur man ska göra med förläggningen av semester. Eftersom vi vet inte hur länge det här kommer pågå. Och semesterplaneringen brukar normalt sett vara på högtryck nu. Då är det så här att det pågår överläggningar på central nivå mellan Akademikeralliansen, som är vår centrala part mot Sveriges kommuner och regioner, och Sveriges kommuner och regioner å andra sidan. Man håller på och försöker enas om riktlinjer och överenskommelser för hur semesterfrågorna ska hanteras med anledning av covid-19. Och därför uppmanar vi er att inte göra klart lokala lösningar, lokala förläggningar,
tillfälliga avvikelser, pusslande hit och dit innan förbundet har återkommit med information och lite mer ledning för hur ni ska hantera de här frågorna. Vi har också fått frågor från ganska många lokalfackliga ute i kommuner och regioner som är rädda att de gör fel om ni går med på att skjuta fram löneöversynen. Mm. Nej, ni gör inte fel. Men däremot så är det bra att ha ett skriftligt protokoll. Och det är viktigt att i det här skriftliga protokollet så framgår det att det här är en avvikelse. Det är ett undantagsfall och med hänsyn till pandemin löser man situationen på det här sättet. Det är också viktigt att det framgår att det här revisionsdatumet som gäller, det är fortsatt det som gäller. Och det är viktigt att man har att ni har en dialog med cheferna om hur ska cheferna kommunicera i organisationen att man har bestämt det här i överenskommelse med facket. Sen kan ni kommentera det cheferna informerar om. Och här är det återigen som alltid när det är att vara lokalfacklig. Balansgången mellan att man vill att arbetsgivaren informerar. Ni vill inte hamna i informationsplikten mot medlemmarna. Men ändå vill ni ha kontakt med medlemmarna och då är det bra att kommentera det arbetsgivaren har informerat om. Men det om semester och löneöversyn. Så till arbetstidsfrågorna. Vid sidan av måste jag jobba i yttre tjänst, hur ska vi göra det här, så är en annan stor fråga. Jag jobbar hur mycket som helst nu. Det finns hur mycket som helst att göra. Jag förväntas vara i beredskap. Vad betyder det? Har jag övertid i det här? Vi ska inte djupdyka i detalj i vad som står exakt i allmänna bestämmelser. Utan vi ska mer schablonartat säga att det finns det här, det finns det här, det finns det här. Och ni ser det i de här paragraferna. Och där kan vi också kommentera att ni kommer kunna få de här bilderna i efterhand, så allt det här materialet kommer skickas ut i efterhand. Tack. Jag glömde det. Man kan bli beordrad att byta schema, att förskjuta arbetstiden, att arbeta övertid, det vill säga mer än heltidsmåttet, att arbeta mer tid, det vill säga om man är deltidsanställd så jobbar man mer tid när man jobbar mer än sin deltid upp till heltidsmåttet. Där ligger mer tiden. Efter det kan det bli övertid. Man har en skyldighet att fullgöra jour och beredskap innan allt det här bestäms för en. Om man går över på jour och beredskap, ja, så behöver man förhandla eftersom det innebär en förändring av mina arbetsvillkor. Men att byta schema, förskjuta arbetstid, bli beordrad att arbeta övertid eller mer tid, att få jour och beredskap, det ingår i anställningsavtalet och arbetsgivaren har en möjlighet att beordra det. Skillnaden mellan jour och beredskap är att vid jour så måste du befinna dig på arbetsstället. När det gäller beredskap så ska du vara tillgänglig för att kunna arbeta. Jour räknas som arbetstid när man gör de här stora beräkningarna över totalt uttagen arbetstid. Men beredskap, den är inte arbetstid förrän man blir avbruten i beredskapen och börjar arbeta. Då är det arbetstid. Men det är ändå viktigt att beredskapen är ett ingrepp i din personliga frihet och därför ska den ersättas. För den skulle du annars ha varit ledig på. Ersättningsfrågorna för de här olika momenten, de regleras i allmänna bestämmelser. Det är framförallt paragraferna 20 och 22 som är viktiga att komma ihåg. Många har ställt frågan, hur gör vi när vi går på flex? Och här skulle jag vilja lyfta en aspekt med som alltid är svår i trängda lägen. Och det är det här att ställa upp. Mm. Och det här frivilliga. Och det är fantastiskt att ställa upp. Och det är fantastiskt med frivillighet.
Men det är också väldigt viktigt att man tänker sig att det går bra att bli ombedd eller uppmanad eller, som det heter på juridiska, beordrad. Så har ni gjort er flexdag och så behövs det mer av er, då behöver man ha en dialog med arbetsgivaren att nu är jag klar, jag ser att det här behövs. Bedömer du att, det ska att jag ska stanna och utföra det? För då vill jag gärna att det blir övertid. Och den dialogen måste vi alla hjälpas åt att uppmana varandra till att göra självklar. Men tänker du där att man som lokalfacklig, jag tänker apropå att du sa att man ska inte vara den som informerar utan den som kommenterar. Mm. Men om arbetsgivaren inte är tydlig i det här, ska jag då som lokalfacklig gå in och kommentera att det är inte beordrat det här, eller på vilken nivå lägger man sig? Bra fråga. Jag tänker att naturligtvis beror det lite på liksom vad vi har för typ av verksamhet. Det beror också lite på vad vi har för tradition. Mm. Alltså vad vi har att falla tillbaka på i verksamheten. Men om vi tänker oss en kommunikationsavdelning på en kommun där man nu behöver jobba jättemycket och där man får höra att det sägs att ni får ta det på flexen. Ja, då kan jag kanske tycka att påkalla en förhandling och säga det här tycker inte vi är okej. Vi tycker det ska vara övertid. Det tycker jag är... Det är inte obefogat. Men jag tycker att det viktiga kanske i steg ett, det är att tänka att det är självklart att man förutsätter att det är övertid. Mm. Mer så, att man blir lite förvånad av någonting annat och att man peppar medlemmarna till att också bli lite förvånad. Vadå, va? Jaha, ska jag ta det på flexen? Nej, du får ju ge mig övertid. Mm. Och tänka sen, nej men vi har en uppgift att lösa och för att den ska lösas så behöver vi använda det system vi har, och det system vi har säger att det blir övertid. Och okej, okay, ja, om flexavtalet ser ut så att jag är säker på att jag får ta ut all den där tiden och att den inte fryser inne, ja, då är det en annan grej. Just för verksamheter där vi ser ett stort övertidsuttag nu, ja, då kanske det är på sin plats att göra en överenskommelse som hanterar just pandemifrågan i förhållande till flexen. Mm. Men, så jag tycker inte att det finns ett facit så här, gör alltid så här. Mm. Men det är viktigt att hela tiden ha en dialog. Beredskap är på vissa områden väldigt vanligt förekommande nu. Och som jag sa förut så är det beredskap, det blir arbete först när du blir avbruten. Men det är fortfarande jätteviktigt att beredskapen schemaläggs. Och det handlar om att utgångspunkten är att du som arbetstagare har rätt till 11 timmars nattvila och 36 timmars veckovila. Allmänna bestämmelser ger möjlighet till en viss avvikelse att gå ner till 9 respektive 24 helgvil, veckovila under lite speciella omständigheter. Men huvudregeln är 11 timmars nattvila och 36 timmars veckovila. Och då betyder det att om man har beredskap över helgen så måste man kalkulera med att man blir avbruten. Det vill säga att det uppstår arbete under helgen. Och då måste man säkerställa som arbetsgivare i schemaläggningen att man ser till att den anställde kan få sin nattvila och veckovila efter helgen. Mm. Och det gör att man nästan aldrig kan förutsätta att man kommer till jobbet på måndag morgon om man har haft beredskap hela helgen. Därför att utgångspunkten måste ju ändå vara att man blir avbruten under beredskapen. Det är också jätteviktigt att de som är i beredskap, att det blir tydligt, vad betyder det? Är det, ja men då vill jag vara ersatt. Det funkar inte så bra med, ja men då kan ju du bara hålla lite koll på mejlen. Mm. Nej, men då är det beredskap. Och är det inte beredskap, då håller man inte koll på mejlen. Och som alltid, det måste vara tillåtet att känna engagemanget och kanske göra det. Men när det börjar kännas bittert
och du inte upplever att du blir belönad för det. Inte bara är bara, åh vad du är schysst, utan mer liksom, att du ser att det betyder någonting. Du får semesterdagar att ta ut utan att behöva ta semester. Alltså, det finns hela tiden en dialog om det här. Då är det okej att inte vara så formell. Det är viktigt att säga det. Mm. Det måste vara tillåtet att vi ska framåt. Vi ska lösa den här situationen. Men den ska inte lösas på bekostnad av att arbetsgivaren utan att beordra trycker ner krafterna i skoskaften. Mm. Gör jag mig begriplig då? Ja, det tycker jag. Ja, vad bra. Och jag tänker att det viktiga som lokalfacklig i det här är ju att precis som att arbetsgivaren måste få göra individuella lösningar, att som lokalfacklig också tillåter det, för våra olika medlemmar har olika behov. Mm. Och där är det viktigt att när ni har inte ett självständigt mandat att teckna alla typer av lokala avtal och avvikelser, utan när ni hamnar i det att man mer formaliserar det här, ja, då tar ni kontakt med DIK så hjälper vi er och ser att det blir rätt, och framförallt att ni har formellt mandat att göra det. Då kan vi också delegera om vi ser att det är enkelt. Men det är viktigt att liksom hela tiden uppmana medlemmarna att ha en bra och konstruktiv dialog och att kanske hjälpa både arbetsgivaren och den anställde till att få det och säga, vänta lite, jag hör att det här blir så himla struligt, kan inte du förklara för mig vad är det som är så svårt till arbetsgivaren? Att mer gå lite på arbetsgivaren lite så här, appa, vänta, det här blir jättekonstigt, förklara, har du något påbud på dig? Det kanske inte är dig jag ska bli sur på, jag kanske ska gå vidare. Lite så. Jag skulle vilja prata också om det här med omplacering till andra arbetsuppgifter. För det här är i särklass det som vi får faktiskt flest frågor för. Att man är väldigt orolig för att man kommer behöva bli omplacerad långt bort från den ordinarie verksamheten. Med hänsyn till pandemin. Och i det kommunala kollektivavtalet, allmänna bestämmelser, så finns det en väldigt central paragraf som heter 6 § med rubriken allmänna åligganden. Den förpliktar, och jag skulle vilja ändå läsa den innan till. Där står det i första momentet att arbetstagare ska utföra de arbetsuppgifter som framgår av för arbetstagaren gällande anställningsavtal och de åligganden i övrigt som är förenade med anställningen. Om behov finns är arbetstagare dessutom skyldig att vikariera för annan arbetstagare hos arbetsgivaren och därvid helt eller delvis utföra även egna arbetsuppgifter. Att byta schema eller förskjuta arbetstiden, att arbeta utöver fastställd arbetstid samt att fullgöra jour och beredskap. Vid stadigvarande förflyttning av arbetstagare ska beaktas att vägande skäl ska finnas för att förflytta arbetstagaren mot hennes eller hans önskan. Och så finns det 2 anmärkningar. 1. Om arbetstagare har giltiga skäl att inte byta schema eller förskjuta arbetstiden, att inte utföra arbete utöver ordinarie arbetstid eller fullgöra jour eller beredskap, ska hänsyn tas till det. 2. Arbetstagare är inte skyldig att både fullt ut utföra de egna arbetsuppgifterna och samtidigt utföra annat arbete hos arbetsgivaren längre tid än 6 månader per kalenderår eller i en följd. Då så, då har vi det där helt klarlagt. Ja, alltså allmänna åligganden går ganska... Det är en ganska ingripande paragraf. Och då är det ju viktigt att liksom mejsla ut... Vad gömmer sig bakom det här egentligen? Och anmärkning nummer 1, den är väldigt viktig. Och då blir ju en fråga, vad är giltiga skäl? Små barn, möjlighet att förena föräldraskap och arbetsliv. Typiskt sett ett giltigt skäl. Befinna sig i riskgrupp.
Ja, skulle jag vilja säga. Absolut ska vi hävda att det är ett giltigt skäl. Och om man ser på det Sveriges kommuner och regioner skriver i sina egna riktlinjer, så framstår det som att de också tycker det. I synnerhet om det är känt för arbetsgivaren att man är i riskgrupp. Alltså, så att det inte är så att man plötsligt nu blev en riskgrupp och det har gått utmärkt i alla år tidigare att jobba helt som oplanerad. Alltså, jag hittar tyvärr inget ord, men ni förstår vad jag menar. Men alltså arbetsgivaren har en stor frihet att leda och fördela arbetet inom kollektivavtalsområdet. Och det här är jätteviktigt. Mm. För vi har just nu delade meningar med SKR och Akademikeralliansen är inte helt överens om hur vidsträckt eller långsträckt de här rättigheterna är. Det är svårt att motsätta sig en förflyttning inom kollektivavtalsområdet. Och då infinner ju sig den spännande frågan, vad betyder kollektivavtalsområde? Typiskt sett så kan man säga att om en arbetsuppgift generellt innebär medlemskap i Kommunal, då är man utanför kollektivavtalsområdet. Mm. För där fick vi ju en fråga på mejl för Hanni har ju haft möjligheten att mejla in frågor. Mm. En medlem som, eller en förtroendevald som frågar om man kan bli omplacerad till att sköta om toaletterna på något sätt. Mm. Och då är vår generella ingången är att vi tycker inte att en omplacering mellan kollektivavtalsområden ligger inom arbetsgivarens rättighet i steg ett i normal läge. Däremot så vet vi att om det liksom förhandlas och arbetsgivaren driver det här, ja, då är det ju klart att det är svårt också att vägra, för vi vill ju inte, riskera att en anställd blir utsatt för ansedd att arbetsvägra. Vad som är att förflyttning ska förhandlas. Och förhandlas den inte och ni tycker att förflyttningen ligger utanför kollektivavtalsområdet, då kan ni själva påkalla förhandling. Så det finns alltid en möjlighet att få upp frågan till förhandlingsbordet. Och Akademikeralliansens uppfattning är att utgångspunkten för förflyttning utanför kollektivavtalsområdet kräver frivillighet när vi är i allmänna bestämmelser i sitt normalläge. Vi ska snart komma till krislägesavtalet nämligen. Mm. Om ni hamnar i en sån här förhandling om förflyttning så ska ni förstås ta kontakt med DIK så att ni får vägledning. Men det är viktigt att ni inte avslutar den i enighet, utan att ni är oeniga, om ni är det. Man kan tänka sig att det visar sig att medlemmen frivilligt har gått med på någonting, men det kommer ändå en förhandling. Då kan ni som fackliga fortfarande göra en anteckning till protokollet och säga, i sak hävdar vi att det här är utanför ramen, men vi har fått garanti att vår medlem gå med på det och därför så är det i det här sammanhanget en icke-fråga. Men vi vill anteckna till protokollet att vi anser att det är utanför ramen. Mm. Så man kan liksom gå med men ändå säga emot. Det är väldigt viktigt att man gör det. Att man säger, ja egentligen det här är vad jag tycker. Men okej, jag fattar. Ni har redan gjort upp det här men principiellt är det här som gäller. Det är också viktigt vid de här förflyttningarna att man i ett protokoll säkerställer en tidsbegränsning. Och att man ska få behålla sin lön eller få mer lön. Man kan inte bli omplacerad till något och så vara tvungen att ha lägre lön. Nej. Det måste framgå. Och vi skulle också vilja rekommendera att det framgår, och det hänger lite ihop med tidsbegränsningen, att om man skulle aktivera krislägesavtalet, så ska den här förflyttningen så att säga sen få ske inom ramen för krislägesavtalet. Det här kommer vara
kanske inte jättepoppigt att få igenom i alla förhandlingar. Men vi tycker ändå att det är viktigt att lyfta upp det. Eftersom krislägesavtalet innebär högre ersättningar per definition. Aha, det är det som är skillnaden. Det är det som är skillnaden. Vilket ju då får oss över på krislägesavtalet. I somras 2019, i spåren av bränderna, så tecknades det ett krislägesavtal mellan Sveriges kommuner och då landsting, nu Sveriges kommuner och regioner, Sobona och de stora centralfackliga organisationerna, varav Akademikeralliansen är vår centrala organisation där UDIK ingår. Syftet med krislägesavtalet är att ge en större flexibilitet vad gäller arbetsskyldighet, arbetstid och villkor för arbetsgivaren. Alltså att förlägga, leda och fördela arbetet. Men också förmånligare ersättningar för arbetstagarna. Så det är ett sätt att hantera kris på så lite dåligt sätt som möjligt. På det minst dåliga sättet. Vad en himla tur att det tecknades då i somras. Med tanke på läget. Ja, sen är det också ganska spännande att krisläge enligt krislägesavtalet är någonting annat än krisläge kanske enligt en vanlig definition. Mm. För med krisläge så avses enligt avtalet att en händelse innebär allvarliga samhällsstörningar och medför omfattande eller avgörande påverkan på personalförsörjningen i en kommun eller regions verksamhet. Och i princip så kan man säga att det ska vara så att kommunen eller regionen inte klarar av personalförsörjningen själv. Utan att man behöver få in resurser från andra ställen. Aha. Inte bara kanske ny rekrytering eller inhyrning, utan att man måste samarbeta med, man måste liksom gå ihop flera för att göra det här tillsammans. Det finns ganska tydliga kriterier. Jag tänkte faktiskt inte gå igenom dem nu, för det blir ganska tekniskt. Men det är inte så att vi per definition befinner oss i kris bara för att vi har en pandemi. Utan vi befinner oss i en kris när vi har så ont om personal att vi behöver samarbeta med andra näraliggande regioner och dela på personal med varandra för att få det att flyta. Vi befinner oss i en kris när vi måste gå utanför våra gängse kollektivavtalade bestämmelser för hur vi får förfoga över arbetstiden för att få det att gå ihop. Då är vi i kris. Vi är inte i kris enligt krislägesavtalet. När vi inom ramen för befintliga regelverk visserligen tänjda till sin gräns, då är vi inte i krislägesavtal. Då är vi i kris. Men inte i krislägesavtalskris. För att krislägesavtalet ska kunna aktualiseras så krävs det tre saker. 1. Det måste antas lokalt av kommunen eller regionen. I det läget så kommer det tecknas ett lokalt krislägesavtal. Och då är det DIK på central nivå som tecknar det med kommunen. Och det här sker och har framförallt skett. Men på de ställen det inte redan hade skett så sker det nu. Mm. Alla aktiverar det här. Och det är ett arbete som DIKs ombudsmän jobbar ganska mycket med. Och där är det viktigt att det här antas så rent som möjligt. Inga speciella bestämmelser, utan vi vill vara helt i det centrala krislägesavtalet. Så att om er chef kommer och säger det här behöver du skriva på, då ska du ta kontakt med DIK. För det är DIK som skriver på det. När det steget är klart så behöver arbetsgivaren göra bedömningen att det befinner sig i ett krisläge. Och då är det ni lokalt som hanterar det. Och sen behöver det att Sobona och Sveriges kommuner och regioner godkänner krisaktiveringen. Först där har krislägesavtalet aktiverats. Det krislägesavtalet innebär är i princip en fullständigt fristräckt ledningsrätt för arbetsgivaren. Man sätter många begränsningsregler, inte helt ur spel, men man tänjer dem lite till. Så tänker man att det är jättebra med krislägesavtalet, då ska man också vara medveten om att då betyder det
att du kan i stort sett bli beordrad och göra vad som helst för att det behövs. Men du får 220% av lönen. Oj. Ja. Så man tar sin månadslön, delar med 165 och så 220 fastställd timlön per arbetstimme. Mm. Det är ersättningen som man får. Men man kan jobba i princip överallt. Veckovilan ser annorlunda ut. Dygnsvilan ser annorlunda ut. Så man gör det när det är kris. Mm. Har vi sett några sådana som man har aktiverats? Ja, man har aktiverat det på IVA i Stockholm, så region, i Region Stockholm. Mm. Så inget för våra medlemsgrupper? Utom... Inte som vi känner till. Nej. Alltså, jag har inte hört någonting. Det kanske händer, men nej, jag tror inte det. Om någon vet annat så får den jättegärna berätta. Det var vad vi hade tänkt att säga om de här parametrarna. Och nu ska vi se om vi har fått några frågor här ifrån chatten. Vi har inte fått några som Linnea Skagerberg ännu har uppmärksammat att vi behöver ta live. Så jag tror att det har kommit en hel del frågor i chatten som... Linnea har svarat på löpande. Däremot så har vi inga som har kommit nu direkt. Så att om ni har några frågor så har vi fyra minuter kvar att svara på dem. Och det ni gör då är att ni går in i chatten som är i höger i bild och ställer frågor. Så kan vi ta dem på de sista minuterna som är kvar. Under tiden så kan ni passa på att berätta om att det är såklart, vi håller i de här webbinarierna för att kunna samla ihop så många frågor som möjligt på samma gång. Och vi har löpande inkorporerat i det här materialet de frågor som vi har fått per mail innan och frågor som kommer till DIK direkt via telefon och mail. Så det här är ett svar på det. Sen uppdaterar vi våra frågor och svar på hemsidan också löpande. Det kommer väldigt, väldigt mycket frågor och vi jobbar väldigt hårt med att få ut så tydliga svar som möjligt hela tiden. Så där kan ni hela tiden gå in och se den senaste informationen från våra jurister och ombudsmän om hur vi tolkar olika avtalslägen. Så då går ni in på dik.se och sen så klickar ni vidare till frågor och svar. Så finns en särskild kategori där som heter Covid-19 corona. Exakt. Sen så vill jag också rekommendera er att bli medlemmar i Facebookgruppen Lokalfacklig i DIK. För där har vi hela tiden aktuella frågor och det finns möjlighet att ställa frågor och få hjälp både av ombudsmännen men framför allt av andra lokalfackliga. Och där läggs också information från DIK ut löpande. Jag skulle också vilja tipsa om en sista sak i frågeforum som ni når, precis som Josefin säger, DIK direkt, frågor och svar. Och det är att ni kan skicka frågor dit. Framförallt de här, vad jag önskar att jag hade fått reda på de här frågorna. Mm. Vi försöker förutse så många som möjligt av dem och göra inlägg. Men ibland tänker vi inte på sånt. De kan man skicka in dit och säga, hej, det här skulle jag vilja att ni berättar om. Men också om ni ser ett svar och så säger ni, men det där, hos oss blir det så här. Så då om ni skrev så här istället skulle det här vara mycket bättre. Det är väldigt tillåtet att skicka in sådana kommentarer på de här frågorna. För då uppdaterar vi svaren. Ja, så det går ju alltså att kommentera även direkt i frågeforumet. Så att det går att få en löpande dialog där. Vi har en minut kvar och då har vi fått en fråga från chatten. Som är hur man pratar med sina medlemmar om hur semestern kan påverkas. I och med att vi inte riktigt vet än, hur ska man sköta kontakten med medlemmarna? Jag tänker att man skickar ut och berättar att man har varit på det här webbinariet. Och att man har fått reda på att det pågår centrala överläggningar. Och att tills man... När vi har fått svar från dem så kommer ni att höra av er igen till medlemmarna och att ni hoppas att de har det bra och att de vet vart de kan höra av sig om de har frågor. Så tänker jag att det skulle kunna hanteras. Jättebra. Men det är ju som alltid. Så när, i det här läget så är det mycket information överallt och ni behöver fokusera på att hålla kontakten med era medlemmar. Oavsett hur mycket information ni har så fokuserar ni på att berätta hela tiden det som ni vet. Och om det är någonting som ni inte vet så berättar ni att ni inte vet det men att ni avvaktar svar. Och jag tänker också att
driva trafik, som vi kallar det för på vårt språk, till frågeforum. Att det är ganska lätt att hitta tre frågor där som ni tyckte applicerade på er, vad ni vet om era medlemmar i just er kommun eller region. Och säga, hej, det här har hänt den här veckan. Hoppas ni har det bra. Det är lättare än någonsin kanske om man är hemjobbare nu och ordnar en digital dikfika. Mm. Och jag tänker att vi är i en väldigt svår situation, så måste det också vara tillåtet att hitta nya vägar och öka kontakten med varandra. Och det är väl det vi verkligen vill skicka med. Att det fortsätter födas barn, opereras blindtarmar i Sverige. Det är en massa normalt som pågår. Och vår absolut främsta förhoppning, det är ju att det finns inte en enda DIK-medlem i vårt land som drar sig för att ställa de vanliga frågorna också. Det är så tillåtet att fråga om lön, att byta jobb, att vilja veta något helt annat. Att förbereda sig för att söka jobb, boka karriärsamtal. Det är fortfarande i pandemikris också ett helt vanligt liv som pågår. Och vår absoluta ambition är att vi finns i hela det här spektrat. Så det finns inga frågor som är för små eller för stora. Vi vill verkligen tacka för att ni har tagit er tid och koppla upp er. Vi kommer komma tillbaka med fler webbinarier, nyhetsbrev. Och med det här så önskar vi er en god eftermiddag. Ta hand om er.